God dag på er, kära tittare, kära följare. Hur är det med er? Själv är det bra. Det är måndag. Kom precis hem från jobbet precis. Tänkte jag skulle sätta ner mig ner och göra en liten video kanske. Och den här videon kommer bli lite allmänt översikt och lite allmänt som har hänt. Och det är så här att till exempel... Så har jag tänkt att jag skulle ha 12 timmar, det var meningen att jag skulle köra 12 timmars livestream i söndags. Men, vad hände? Jo, det gick åt helskotta, rent ut sagt. Och jag ljuger inte heller när jag säger att jag försökte sända liven i fan 100 gånger. Stängde av. Provade igen, stängde av, testade igen, stängde av, testade igen. Så gjorde jag miljontals gånger. Och det stod bara, sänder live, alltså den där säger att man sänder live och sen så ska det komma upp att man är live, va? Men det är också det att den här jädra datorn, alltså det är skitdator. Den här datorn är inte anpassad för det som jag håller på med. Det är liksom det... Skrot. Det är skrot rent ut sagt. Jag måste fan skaffa en bättre. Jag måste ha en riktig rejäl laptop. Alltså det funkar ju inte där. Fast nu är det lite svårt då när jag... Jag har inte ekonomi för att skaffa det men... Men... Ja. Vad fan ska man säga? Men... Jag har ju tänkt att jag ska... Försöka hinna med att livestreama lite. Det kanske blir en livestream senare i eftermiddag mot kvällen här. Kanske på en timme, någon kanal eller sådär. Får vi se. Ska jag försöka hinna med? Jag tror att jag kanske hinner med åtminstone en timmas live eller sådär, va. Så att... Tänkte jag gör ett försök idag och så får vi se hur många som kommer in i livestreamen och så. Jag kan säga så här. Vi gör så här att tumma gärna upp den här videon om du är sugen på en liten kort livestream så innan kvällen så här lite senare eftermiddag. Tyck då och tumma upp knappen så att jag vet det. För att då tänkte jag då kör jag väl en timmes livestream eller så. Lite så där. Bara för att checka läget. Och en glad nyhet. Vi är 34 prenumeranter på min kanal. 34 prenumeranter. Bra jobbat. Grymt jobbat. Ni är en klippa. Alltså jag kan ju inte tacka er tillräckligt. Det går inte. Det är liksom 34 prenumeranter. Det går ju bara uppåt och uppåt. Men det är det här som händer. Det stiger för varje gång. Tack vare att ni delar min kanal överallt. Och tjatar på era bekanta och vänner och allt möjligt. Gå och prenumerera på den här galna surfinnen från Trosa. Typ. Ja, men liksom, det är då... Alla kommer in och prenumererar bara för att ni tjatar och tjatar och tjatar och delar och delar. Jag tänkte jag kan gå in och kolla nu här en extra gång. Hur många delningar? Jag kan ju kolla översikten här. Nu ska vi se. Där vi ska gå in. Så bra. Ska vi kolla. Vi ser om delning. Då kan jag se här. Ska vi se här. Två stycken har fått tre delningar. Och det är den här 12 timmars livestreamen. Och spökhuset som får blodet att isa sig.
Sen har ni delat andra videos med högst åtminstone. Det är i alla fall åtminstone en delning på nästan alla videos. Det är ganska bra faktiskt. Totalt 25 delningar. Shit. Inte illa. Inte illa. Sen ska jag gå in och kolla här då. På prenumeranter. Jag kan säga att jag har förlorat 4 prenumeranter totalt. Nya prenumeranter är 11. Och sen vet jag inte varför det står prenumeranter. 7 stycken bara, men... Nya prenumeranter har jag fått på YouTube-sökning, visningssida. Så det är 2 stycken som har sökt på mig. Och sen är det 4 som har prenumererat genom att jag har funnits på visningssida. Och sen... ja, att någon har delat. Det är också fett bra. Det är bra. Och fortsätt att sprida min kanal överallt. Ju fler vi blir, ju roligare blir det. Eller ja. Det är roligt med 34 prenumeranter också. Jag trodde aldrig att jag skulle komma så här. Det var ju ett tag sedan som det gick upp och ner hela tiden. Ena stunden det, ena stunden där, ena stunden så igen. Och sen upp, ner hela tiden. Nu tycker jag att det är bra, fast nu går det uppåt istället för neråt. Det är så det ska vara. Det är så det ska vara. Det är kul. Så det här är ju liksom väldigt bra. Sen kan jag gå in på här då. Och inga av mina videos har fått en dislike, utan jag har bara fått tummen upp på alla videos. Den som jag har fått mest på tummen upp för, det är att leva med någon som har diagnos och att hitta rätt i arbetslivet. Den har fått mest gillningar. Alltså det är skitkul här alltså. Det är väldigt bra. Fy fan. ...34 prenumeranter. Abo, det är skitbra det här ju. Grymt. Väldigt bra måste jag säga alltså. Sjukt bra. Det är faktiskt väldigt bra. Jag trodde aldrig att det skulle gå så här bra. Som sagt, det är tack vare er prenumeranter som det går så här bra nu. För att ni delar min kanal överallt. Insta, Snapchat, alltså allt möjligt. Sen kanske ni skickar på Messenger eller sms eller vad sjutton ni gör. Och det är också jättebra. Grymt bra. Så att... ja... Nej, men det är ju jättebra faktiskt. Det är helt seriöst, alltså det är jättebra. Bättre kan man inte begära. Vi har också tänkt så här att nu går ju prenumerant ökningen uppåt. Så snart så kommer jag kunna ha en livestream stort sett varje dag. Som jag hade planerat från första början när jag drog igång med det här. Då började jag ha livestreams antingen så fort efter att jag hade kommit hem från jobbet på eftermiddagen eller lite senare på kvällen där vid 8-9 någonting. Så att...
Men anledningen till att jag slutade med livestreaming just då, det var för att då hade jag inte så mycket prenumeranter. För att då var det mest bara folk som kom in i livestreamen, de varken skrev eller någonting, utan de var inne kanske en snabbis och sen hoppade de iväg igen och då var det noll tittare igen. Så då sa jag det tidigare att jag kommer ta mig med livestream förrän jag har tillräckligt med prenumeranter som vill vara med och ha trevligt att umgås i livestream och chatten och sådär och sådär. Så att det är därför jag tänkte att nu att jag har haft livestream på håll is. Men nu ser det ljust ut. Så nu skulle jag kunna starta igång med den tanken igen. Tycker ni att det låter som en bra idé? Droppa gärna då en kommentar i kommentarsfält om ni tycker att det är en bra idé. Och tummen upp då i sådan fall. Så att jag vet. Så jag vet. Nej men. Hur som helst. Ja. Nej men det var sunket det där med att. Det gick åt pipa med livestreamingen i helgen. Eller igår menar jag. Alltså jag hade verkligen förväntat mig att köra en 12 timmars igår. Också. Och just det. När jag kör vanlig livestream med mig själv och är prenumeranter, då kommer jag köra med vanliga kameran på datorn. Så då kommer det inte vara den här perfekta effekten. Då kommer jag inte ha den här HD-webbkameran, utan då kommer det bli den här originala. För att just för att datorn lägger betydligt mycket mer när jag har den här och lösa alltså webbkameran inkopplade. Så jag får liksom välja antingen ha bara den här eller webbkameran. Och jag tycker liksom att ljudet blir bättre när jag kör med den här. Så det vill jag också framföra, att när jag kör livestream bara så här med er själva, då blir det original webbkameran på datorn och mikrofonen. Så att ni vet om det, att då blir det lite. Det kanske inte är bästa kvaliteten på den livestreamingen då, men ja. Vad gör man liksom? Hur som helst, tumme upp. Om ni vill att jag ska börja med livestream på veckodagarna så här nu. En gång i veckan eller så, en gång om dagen och sådär. Och droppa en kommentar. Ni är superbäst. Jag älskar alla. Vi ses snart igen på livestreamen. Ha det gott. Hej då.